Barbro, hon gör fantastiska vävar. Hon är ju textilkonstnär. Sen vet inte jag så mycket vad du har gjort innan du kom hit. Mellan efter skolan och... Det har inte jag riktigt koll på, måste jag säga. Nej, det tror jag väldigt få har koll på den biten. Eftersom jag... Först var jag i Göteborg och var jätteaktiv i Konsthantverkshuset. Mm, och det kommer jag ihåg. Väldigt mycket. Det är min plantskola. Och där. Men vi känner ju varandra sedan tidigare. Mm. Du vet vad jag gjorde. Men inte vad du gjorde, men nej, att du gick ju på konstindustriskolan. Ja, vi gick ju där tillsammans. Ja, jag gick ju där före er. Mm. Vilken linje gick du? Textil. Ja. Ja, du gått? Ja, men... Va? Det hade jag ingen aning om. För Greta jobbar ju med måleri, oljemåleri. Mm. Och lite trondare man målat. Det blev måleri sen när jag inte kunde bestämma mig vad jag skulle väva. Hur hamnade du i Trondheim då? För jag ville måla. Och så, ja. Det var väl ett bra ställe? Ja, jag tyckte det lät lite spännande. Så det bara råkade bli att det var en konstskola. Så tänkte jag, där, dit ska jag söka. Mm. Ja, för du bor ju längst ut vid havet. Mm. Precis som jag gör. Mm. Jag är så himla fascinerad av hur du målar. När du beskrev det när vi hade den här Pecha-Kucha-övningen. Ja, jag tänker på det jätteofta för att det är så himla olikt. Att du målar så intuitivt. Jag kan tänka att det är svårt att väva. När man jag fick veta honom. Hon skrapar ju bort det mesta som hon målar och så sätter hon till igen, eller hur? Ja, går åt mycket färg så sent. Som aldrig hamnar på duken. Men så jobbar du så mycket med samma motiv så att du kommer ju väldigt djupt in i dina bilder. Ja, jo, det blir ju det är mycket samma motiv. Ja. Mm. Ja, men är det också det när du skrapar bort så kommer du ett lager innanför så? Ja, det är det jag tror. Inbillar mig. Ja. Och så var det så roligt på den här filmen för att du återkom hela tiden att ja, sen satt du och tittade och åt en bit choklad. Ja, ja det kommer jag också ihåg. Men det är så, jag har tänkt på det bara, väldigt mycket bara för att man ytligt sett på att väva där man faktiskt man den där processen med att klä av och klä på som du håller på med och motiven är ju egentligen en inre resa väldigt mycket som ska spegla, alltså det man använder som motiv speglar en helt annan resa eller en helt annan föreställningsvärld eller en sorts bild av verkligheten eller vem man är, vart jag är på väg eller vad det nu handlar om. Och då, den resan gör jag helt immateriellt om man säger så. Och sen fram med materialet och in i vävstolen. Och där blir det ju direkt på. Och där är det inte något att ändra. Mm. Men där är det väldigt spontant. Hur man än tror att det är det för att det är så genomtänkt innan. Du fångar ju dina små naturstycken på ett sånt fantastiskt sätt och översätter dem i textil. Det är ju man blir så berörd för att det är så stor igenkänning på det när man går själv. Ja. Som jag tittar mycket ut i naturen. Och det är det mänskliga liksom som jag är ute efter där. Mm. Alltså den mänskliga, människans upplevelse av sin tillvaro i det stora, i det lilla eller vad det kan vara. Jag tror du sysslar med samma sak egentligen. Eller har jag fattat fel? Eller du kanske aldrig har gjort på det så. Du vet vad det är. Jag söker väl någonting tror jag. Verkligen. Som man inte riktigt vet om vad det är eller... Jag känner ju någon andlig känsla när jag tittar på dina saker. Mm. Ja, det är någonting. Ja, det är jag håller med dig fullständigt. Mm. Det är andligt, bara andligt. Mm. Fast det är sjöbodar och... Ja, men det är ju transformerar dem. Sättet som du målar på gör du till något annat. Jag tänkte på de tre orden som vi pratade om förut. Att det är väl ljus och mörker och så något slags
sökande eller så fall jag, tror jag. Mm. Men jag tycker att det är också det här med att man jobbar då i ett fast format. Man spänner upp en duk. Så. Och på den här ytan ska man liksom röra sig precis som man går som ett betesdjur i en hage. Och man försöker hitta det bästa och det godaste och det... Ja, liksom. Jag känner mig lite så när jag är där och botaniserar i det här med att jag ska röra mig på den här ytan, och jag ser ju kanske bara den biten jag har mitt framför mig, men det fortsätter ju liksom där borta. Det måste vara svårt. Det är ett redskap. Mm. Det är ett redskap. Men det är samma som att måla. Och jag har tänkt att jag vill gärna måla. För det ser så käckt ut. Det dammar inte så mycket. Det är inte så stort. Och det tycker jag är så fantastiskt att se. Just när du visade då den här bilden och den här filmen. Och det här, att man såg verkligen hur du växte fram. Det är så spännande att se vad det blir. Ja, det är det. Men det är så en himla skillnad när du jobbar. Mm. När du står, alltså det, vilket mod med dina akvareller. Vad tänker du på? Ja, men tänk det här med vatten. Du jobbar ju också vatten. Mm. Det gör ju inte som man vill, eller det rinner ju och det blir ju liksom händelser som man överhuvudtaget inte kontrollerar. Oj, då sög pappret så mycket, eller fastnade det så, det blev alldeles torrt där. Ja, fast jag tycker modet handlar mer om att våga göra vissa starka former med akvarellen. För att den formen ligger där ju sen. Så där kan jag... Jag kan känna mig lite modig ibland. Och det är härligt. Men hur delar du in din tid mellan textilen och akvarellen? Ja, jag försöker. Är det lika stora? Försöker och har det lika stora den tiden jag jobbar med akvarell och den tiden jag jobbar med textil och design. För jag jobbar ju som designer för ett linneväveri. Där jag handväver alla kvaliteter, så att jag jobbar hela tiden med textil på det sättet. Och sen ibland så gör jag ju en bildväv också, men det är inte så ofta, för att det tar så väldigt lång tid för mig. För jag jobbar i en bildväv, jobbar jag igenom, till skillnad från dig, väldigt noga på pappret. Så att jag har allting väldigt klart för vad det ska vara. Och sen när jag sätter mig i vävstolen så kan jag känna att men jag har gjort det här, så det kan någon annan kunna göra. Och så har jag ändå kanske 2-3 månader framför mig. Och så därför så blir det inte så många sådana. Utan men fanns det inte sådana ställen för man kunde lämna in? Jo, förr fanns det mycket. Då kunde man ha assistenter. Okej. Okay. Men när du målar då, jobbar du som en plan? För där händer ju liksom så många olika saker på dina ytor. Nej, jag har en känsla jag jobbar efter. Jag har en känsla om jag själv vill ha mer energi, så ger jag mig det genom min målning. Och när jag har fått så mycket energi så att jag storknar under en period, så går jag över att kanske lugna ner mig. Så då gör jag lugna bilder. För det är kanske det jag behöver i den vevan. Så man kan säga, jag målar vad jag själv behöver. Mm. För att jag tänker också att vi människor, vi är väldigt lika. Så att det som jag behöver, det behöver ju nästan alla andra också. Ja, det är helt... och därför så har jag... Ja, jag är i stort sett bara inriktad på att måla det jag behöver. Jag behöver måla för att leva. Och jag målar det jag behöver. Det vill säga energi,
eller lugn eller andra känslor. Det handlar mycket om känslor. Du målar bara akvarell nu med det, eller? Mm. Det kan man nästan säga. Mm. Alltså jag brukar säga att jag älskar akvarellen och akvarellen älskar mig. Ja, det är helt sant. Ja. Men det är samma för båda er två. Mm. Herregud vad ni kan. Ja, det är fantastiskt att se det. Men det är som en förtrogen. Mm. Akvarellmåleri. Blir det som en dagbok nästan då? Eller? Men jag har ju gjort 1000 bilder på 1000 dagar. Ja. De sista på dagarna på vårat förra årtusende gjorde jag ju som en jätteinstallation. Som jag kallade det, det gick inte att kalla det något annat än Carpe Diem. Även om det var lite sådär, nej, ska jag behöva ha det namnet på? Det var inte riktigt lika uttjatat då, men ändå. Men det fanns ju inget annat när man verkligen hade fångat varje dag på ett liten pappersbit. Och det var inte alltid akvarell, det kunde vara collage och det kunde vara många saker som jag klistrade upp där. Men det blev i alla fall 1000 bilder i A5-format som jag tapetserade hela gallerikocken. Och när man har 1000 bilder och ska sätta upp dem så ska man ju vara matematiker och räkna ut hur detta ska gå till så att det går jämnt ut. Och då kom jag på det att jag var inte så dum i matte som jag hade trott. För det blev precis så som jag hade räknat ut. Och det enda som jag inte hade räknat ut, det var hur lång tid det tog att sätta upp ändå varje bild. Det tog det ju någon minut. Eller fem. Eller något. Så att vi skulle ha vernissagen på Galleri Kock på nyårsdagen 2000 för att visa de 1000 bilderna då. Och vi fick kalla in mer och mer folk för att vi beräknade ju då, ja men vi har så mycket tid kvar och vi har så många bilder att sätta upp. Och man fick ringa, kan ni komma här? Man gör så här och så sätter man upp. Och så blev det som nästan som en fabrik. Och det, man kan säga att den nyårskvällen, då somnade hela gänget i soffan liksom så här. Men är inte det så himla typiskt oss? Att vi är sådana fruktansvärda optimister. Och sen är man en sån himla pessimist. Det här går aldrig bra. Varför har jag hittat på det här? Mm. Nej, jag ångrar mig. Hur ska jag kunna slingra mig ut det här nu då? Att jag bestämt det här. Att göra det här. Och då kanske det är om ett år eller någonting som man har en utställning. Och så känner man den där tyngden som kommer. Och så ska man arbeta sig upp i den här gruppen. Och sen så närmar det sig och sen så tjuff så är det klart och så har man klarat det. Jag fattar inte hur det går till. En sak som jag gjorde detta för också, det var ju också ett behov jag hade. Det var ju att strukturera upp mitt liv lite bättre än vad det hade gjorts tidigare. Och därför var det ju bra med en bild varje dag som handlade om den dagens känsla eller vad det nu kunde vara. Och det blev ju så bra tyckte jag för att alla runt omkring mig visste detta. Så jag fick så otroligt bra arbetstid. Eller man ska säga, alla insåg att även om det var kalas, ja, så skulle dra sig tillbaka och göra dagens bild. Alla var med på det. Och så det gav en väldigt stor arbetsro. Och sen tänkte jag hela tiden också, ja men det är bara en tusendel. Det spelar ingen roll om en bild var väldigt kanske utlämnande. Det märks ju inte i det helt stora hela. Och så la jag ju bara ner det i en packe sådär. Så var den glömd. Det var lite ångest när jag satte upp allt. Det är så konstigt det här. För jag tänkte, jag har jobbat mycket med i massa olika situationer. I och med att vi var i kooperativet. En utställning gjorde vi på Uppsala museum. Och då
sov vi i Uppsala museum, hade en sån här jättestor nyckel man vred om för att komma in i det gamla huset. Och så hade jag en säng som stod vid fönster, och då såg jag Uppsala domkyrka där uppe. Så låg man där, så man på att bygga en utställning i den gamla anrika miljön. Eller det, ja, vad som helst. Men det kändes väl betydelsefullt. Ja, det är roligt. Ja. Det är massa sådana roliga situationer, men man fattar inte att man är med om det. Eller... Jag flyttade ju till Belgien då med Lasse. Ja. Och ja, det första jag gjorde i ordning hemma på 14 dagar var min verkstad klar. Det var liksom, för det var liksom det som var viktigt för mig då. Mm. Och familjen fick hitta sina kläder, vad de kunde, och maten och McDonalds ungefär så här. Det var men, bra. Men så jag bestämde mig så, för att komma igång ordentligt. Och då befinner man sig i ett annat land. Mm. Annat språk. Mm. Allting är annorlunda. Mm. Och efter en månad så bryter kriget ut i Kuwait. Golfkriget. Och amerikanska B-52-plan går varje kväll över huset. Jaha. Alltså de hade rutten ner för att komma från rutten över huset. De är enorma, de här stora. Och då sitter man där plötsligt och sin lilla ateljé och undrar, vad gör jag här? Hur ska det här? Vad är detta för någonting? Och så blir det mer och mer vardag, allting. Man går och handlar om de hälsar i bageriet och så här. Och verkstaden är igång alltihopa. Och så ska man då ut och skapa sig kontakter i ett helt nytt land. Med människor man ju faktiskt inte vet att de finns en gång. Och så börjar man nysta. Och så efter 12 år som jag var där nere så hade jag varit med om jätteroliga saker. Men hur lång tid tog det innan det började hända roliga saker? Hur stort tålamod måste man ha i ett främmande land? Man ska inte ha något tålamod alls. Nej, det var bra. Man ska göra saker direkt på... Jag hoppade på... Jag kunde franska lite grann innan, men jag gick och läste franska. Och sen så skulle jag köpa biljetter för den gruppen på en teater som låg lite söder om där vi bodde. Och där fanns det Centre Culturel, fanns det, och, eller kulturcentrum med teater och utställningslokal, och universitetet och Vallanöv låg alldeles till. Och så var jag där och köpte de här biljetterna, så stod att här finns en kultursekreterare. Ja visst, stod den skylt. Knacka på där. Hej, jag heter Barbro, kommer från Sverige och jag jobbar med textil, sa jag på franska. Fast hon, och Brigitte som satt där då, hon... förstod jag att hitta allihopa. Ja, Brigitte kompani heter hon. Och sa hon där, ja, min engelska är jättedålig, sa hon. Och det var den verkligen, och det är den fortfarande. Mm, du är fortfarande vän med henne. Jajamensan. Och så sa jag, men du kan väl komma hem till mig och titta vad jag gör. Och ja, och så bestämde vi en datum, och sen när hon kom så hade hon Danielle med sig. En målare. Och en kvinna, alltså en kvinnlig, inte Daniel utan Daniela. Och de tittade på mina grejer. Liksom så här. Vill du vara med på utställning? Vi ska ha en utställning i sommar. Wow. Då, alltså, det kom i januari, och i sommar var den hel sån där kommunen öppnade portarna för alla, och alla utrymmen det gick att hänga konst på. Inne i industribyggnader och alltihopa. Så det var det första jag fick vara med på. Och sen rullade det på. Och vilket år? 2000, vad var det? 1990. Mm. Och jag flyttade därifrån 2002. Mm. Så jag tänker på det här, det samhället som vi har nu här i Sverige. Att vi är så rädda då för vad som ska hända om det kommer människor som inte vet vad de ska göra. Det är bara att fråga dem. Vill ni vara med? Så välkommen var jag. Underbart. Jag är född på en där jag fortfarande bor lite nu här utanför. Och, när jag gick där, när jag växte upp, gick omkring på stränderna och tittade på allting och så, där, så hade jag väldigt starka upplevelser utav
naturen och allt jag såg. Och jag fick en sån stark önskan att förmedla det till andra människor, det jag upplevde. Och att vara konstnär var ingenting som jag kände till om. Det fanns inte något i min familj. Men så hade jag en fadder. Och hon var precis som en sån där fe i sagorna. Så att hon sa en gång att skulle inte du börja på gå på konstindustriskolan? Och där hade jag ingen aning om vad det var. Jag var väldigt ung då. Men så tog jag reda på det och så kände jag att ja, men det här var ju ett sätt att kunna förmedla det jag kände. Så då jobbade jag på det och det är väl det jag håller på med fortfarande. Mm. Ni andra? Jag vet inte riktigt varför. Det är nog bara, ja, det är väl det där sökandet. Jag skulle nog gärna kunna vara någon forskare eller något forskare, något annat tror jag. Jag vet riktigt. Och det bara blev då? Så. Det inte, ja. Jo, det hade jag gärna. Jag hade nog tänkt när jag var liten. Jag gick i skriver skolan. Du någonting nu? Inte mycket. Nej. Men hur var det? Fick hemma då med föräldrar och syskon och sådär? För någonstans började ju att man... Pappa tyckte om att rita. Han ritade med oss. Och min bror målade mer än vad jag gjorde egentligen när han var barn. Så pappa var nog intresserad, fast han kom ju från en väldigt fattig miljö, så att det fanns ju liksom ingen möjlighet, eller konstnär var ju, det var ju ingenting som jag heller tänkte att man kunde bli, utan det var ju mer som ett kall, eller att det var man redan, trodde jag, eller trodde det på något sätt. Jo, men det var ju så på den tiden, ja. Det där man kunde utbilda sig och så, det. Nej. Det fanns inte föreställningsvärlden. Nej. Utan det var något som man på något sätt, ja, det blev, ja. Eller var, ja. Mest. Men sen var det bara ena följt på det andra så där, tror jag. Ja, för mig, jag är ju uppvuxen på en bondgård i Finland och där hade vi ju, det enda papper jag såg, det var ju typ bruna mjölpåsar. Mm. Men det fanns plats för färgformen då, för att jag kommer ihåg speciellt en lek. Och det var att jag hittade såna här apoteksflaskor på vinden. Och jag tog alla de som inte var brunfärgade. Och jag vet inte riktigt hur jag kom på det, men det fanns... silkepapper som var i strimlor som var som små påsatta på en pinne som var som kvastar som vi brukade leka med eller tjoa med på pinst eller någonting sånt där, någon sed man hade. Och då hängde de här med sina färger ut där och jag plockade till med alla färger jag tyckte var vackra. Vi säger allihopa, tror jag. Och så fyllde jag vatten i de där burkarna. Och så man doppade silkepapper så avgav ju det färgen. Och om man då tog två olika färger så blev det en ny färg i burken. Och så där, sådana lekar hade jag för mig istället. Och på gårdsplanen fanns det en brädstapel. Och där satte jag mina burkar. Och jag tror att jag lekte apotek. I och för sig. För att det var ju apoteksflaskor, men det var väldigt fascinerande med de här färgerna man kunde få fram. Så ibland behöver man ju inte... Det var mina första akvareller, kan man säga. Mm. Var i Finland är du född? Ja, nu säger min mormor så här att vi kommer från Karelen. Var? Ja, alltså i ryska Karelen, ja. Kommer ju min släkt ifrån. Ja. Men därifrån fick ju de fly två gånger. Och då hamnar vi på ett litet ställe där man har faktiskt hästtävlingar som man sänder i tv ute i naturen. Hoppning av något slag. Säg vad det heter. Upphejen. Upphejen. Det är ute på Vischan. Ja, jag har varit där. Ja, du!
Jag visste det. Nej, jag har min bästa väninna, eller kompis, som jag jobbar med, som jag träffar i Belgien. Och hon bor i utanför Savonlinna. Ja. I Mattiniemi. Mm. Och det är ju inte jättelöst. Där har ju många kommit som flyktingar från ryska Karelen på den tiden och bodde hemma hos hennes mans familj. Aha. Så att det är en väldigt välbekant historia, allt det där. Ja. Man går sig ut bara, man visste inte vad det var att vara konstnär ens om man hade gått utbildningen. Nej. Man visste ju ingenting. Nej. Det var ju osäkert då, och det är ju osäkert nu. Ja. Det är svårare nu, tror jag. Det säljs mindre. Jag tycker det är svårare. Konstföreningar har lagt ner och gallerier lägger ner. Mm. Det är liksom inte på samma sätt. Men man gallerier öppnar. Ja. Nej, men hela den här infrastrukturen som fanns omkring inköp av konstnärer från stat och kommun och landsting och stora företag och så här, det är väldigt mycket borta. Mm. Ja, det kom ju som en smäll nästan. Det märkte jag när jag kom tillbaks. Jag flyttade 1990. Jag hade utställning på Konsthantverkshuset, egen utställning, 89. Jag sålde allting utom två grejer av stora gobelänger. Och allting placerades någonstans i offentligheten. Det var några som blev lite mer privata. Och jag tänkte, det här är inte sant, för så hade det inte varit innan. Alltså men det fanns liksom ett utrymme då. Det var ju 80-tal, som jag sa. Ja. Det var en guldålder. Ja, det var det. Och det var en skillnad. Mm. Och sen, i och med att vi hade affären också, så, och sen hade vi på Konsthantverkshuset, vi hade ju öppet varje dag utom måndagar. Och vi gjorde 9 utställningar om året. Och vi hade öppet och vi drev det på 40 personer ungefär. Mm. Mycket jobb, men det var ändå, det var liksom väldigt aktivt. Och sen mot slutet märkte vi att det började dala. Alltså hur folk köpte och handlade lite grann. Det blev konstföreningarna köpte lite mindre, lite så. Och sen slutade väl. Vi fick ju göra en jätteutställning i trädgårdsföreningen då, Konsthantverk i parken. Där vi var 50 utställare som hade konsthantverk ute hela sommaren. Vem arrangerade det? Det gjorde Konsthantverkshuset. Ja. Och det var Britta Strömbäck och jag som var halvtidsanställda i Komlott som var de som satt och fixade. Så att det höll ihop liksom trådarna. Sen var det konstnärerna själva som var ute och grävde och hängde upp. Och, och sen ställde fritidsförvaltningen upp med alla lokaler. Maskiner som skulle gräva också och ställa upp saker. Vi hängde ju till och med i palmhuset, i träden i palmhuset. Med grejer, textil. Och hur ställer du ut nu i dagens läge? Hur ser utställningsmöjligheterna ut för dig nu? Liksom, har du något sånt stort projekt? Ingenting. Det finns ju nästan inte sådana. Det går ju inte att genomföra. Fast nu pratar jag dumheter. Ja. Vi hade en textilutställning i Varberg hela sommaren med 42 konstnärer. Sissa där. Och pratar nu med Ronneby konsthall. Men man får ju, och det är genom föreningen Västländska mönster- och textilkonstnärer som har varit aktiv sedan 1959. Och där är, du är väl med där? Nej, du är inte med längre. Du har gått ur, ja. Men då händer det sådana saker. Så det är då, när man gör något tillsammans, då kan man göra sådana större grejer. Mm. Men det är jättesvårt. Men vem är det som driver det då? Det är en liten ideell grupp i en förening som sitter. Men sen så, när man gör de här så gör man ju större grupper. Alltså man, av medlemmarna, de som vill vara med. Så gör man ju arbetsgrupper som får göra. Ni gör vernissagekorten och ni gör det och ni gör detta och vi gör detta och så här. Man lägger upp det så här i
grupper och då förväntas alla göra vad de ska. Så är det alltid någon som säger, ja men jag kan köra lastbil, jag har busskort eller något, och så kan de ta alla grejerna och köra. Så det funkar konstigt nog. Men du Ingela, du har ju varit i Japan och ställt ut. Ja. Det hände sig nämligen att vi hade en utställning på BO5 med textil. Och då var det en japanska som var på besök där. Mm. Och så kommer Ingela in med sin gröna kappa. Och hon blir ju eld och lågor, för då känner hon igen Ingela. Liksom från Japan. Hon är en berömdhet där. Jag ställde det 2 gånger i Japan. Ja. Och det är väldigt roligt. Men när jag började, och det var ju samma för oss alla tre där, när vi var nyutbildade, så var det ju väldigt svårt, för att vi hade ju inte fått någon som helst utbildning i hur man driver ekonomiskt eller praktiskt. Jag tänker på den där tårtan som kulturministern fick så himla mycket skäll för. Mm. För att hon smakar på. Så tänkte jag, vad är det för mening med att göra en tårta man inte ska smaka på? Vad är det för konstigt att man smakar på den? Men det blev ju i alla fall en diskussion om saker och ting som väl ändå ledde till mer än bara en tårta, eller? Ja, det rörde. Alltså, jag tycker kanske att konst får lov att röra runt i grytan. Så att man kanske kommer på nya tankar. Men det kan jag tycka ibland är en schablonbild. Men konsten ska inte användas för att producera. Nej, och liksom rättfärdiggöra andra saker. Eller det är liksom lite... Många hoppar på att bli konstnärer för att... Jag vet inte. Få lov att säga sin åsikt. Eller är det så det är? Nej, det är inte så. Jag menar ju inte hur jag menar. För det... Ja, nu som det har varit de senaste åren, dels så ska man ju ha projekt och kunna jobba med något projekt eller söka eller jobba på någon arbetsplats. Eller, man ska inte bara få hålla på med det man vill. Eller hålla på med sin konst förutsättningslöst. Det är liksom inte riktigt... Det måste vara vad du får. Nej. Men det som är svårt är ju egentligen att få till så att man får visa det man gör. Om man nu, för jag vet ju vad någon av de här större författarna som jag hörde en intervju med det spelar ingen roll vem det var. Han sa, om jag sitter och pratar för mig själv så är det precis som det aldrig sagt något. Men om jag pratar med någon, då har det blivit en händelse. Och det var så, det var att han skrev ju sina böcker för att berätta någonting. Mm. Men om man bara berättade om sig för sig själv och inte hade någon som hörde det här då, då fanns den på sätt och vis inte. Och det tycker jag, det är så med mina grejer i verkstaden. Jag har vävt mina grejer och de kanske har visats, men när de ligger upprullade hemma kan jag lika elda upp dem. Mm. Alltså de har inget... Så det är själva berättelsen i det man gör, inte själva grejen, utan det är själva berättelsen som man på något sätt... Man kan säga att det är ju ett annat språk som vi samtalar genom. Ett språk som kanske går djupare in i vissa fall, med kommunikation. Och det blir ju en gemensam kommunikation i samhället. För att vi har ju ett likartat språk, både som vi talar men också som vi uttrycker oss konstnärligt med, även om vi tycker att vi konstnärer tycker att vi är väldigt olika, men ändå så finns det ju, om man tittar på ett annat land, om vi tittar på en annan kultur, då blir det väldigt tydligt. Vi kan direkt säga att det där är det och det landet, och där kan vi se att
att de har en gemensam målerikultur och det har vi också och det är väldigt viktigt fast när man har det nära sig är det inte så lätt att se det, men jag tror att det är precis lika viktigt som det talade och skrivna ordet och musik och att visa något ihop. Annat också som att visa på verkligheten. Det tar fram det, musik tar ju fram känslorna så där direkt när det kommer in i det påverkar en ju nästan fysiskt. Mm. Ja, men det är väl som en bild också. Och så gör det med bilden fastän det då går genom en annan kanal in. Mm. Och då kanske hjärnan måste arbeta lite olika och då får man vänja sig vid detta. Mm. Att vänja sig och lyssna på musik eller det kanske det, vi pratar ju, ljudet är ju liksom och vi ser hela tiden. Så att koncentrera sig så pass mycket att man uppfattar vad man ser. Mm. Det är ju inte självklart. Jag tänker på det här med skolan också. En viktig sak tycker jag är med bilden som jag har tänkt på. Det är att i många av de andra ämnena så ska det tillföras. Det ska tillföras, det ska liksom läggas in i lagren och man ska lära sig. Men när man jobbar med bild så får man ta inifrån och tömma ut. Och om det inte är balans mellan in och ut så blir det inte bra. Därför måste eleverna få ha mer sådana ämnen där de får ge av sig själva och ge ut det som är instoppat. Mm. Mm. Det måste bli en kretsgång där. Samtidigt så är det viktigt att lära sig även att se konst. Man säger, för att det är inte, människan är inte vana vid det. Man ser hur mycket konstprogram är det på tv exempelvis, som är ett sånt bra medium för att visa konst. Det är ju ingenting. Är det något så är det ju något spektakulärt. Då kan du ha en 5 minuters program med veckans konstnär som visar och berättar hur jag gör det här. Men så har jag minne av att TV4 i Göteborg var så. Ja. Eller nej, Uddevalla. Ja. Hade månadens konstnär eller någonting. Ja, det var jag. Det har jag också varit idag. Det är ju jättebra. Mm. Just en vanlig konstnär som inte är så känd. Som kan, Jag har tänkt på det när folk berättar vad de har varit på resa. Och väljer vart de reser. Mm. Så handlar det om välbefinnande också. Men de säger ofta, ja men det fanns mycket att titta på. Mm. Och då, eller uppleva mer. Och då kan det där titta på, det kan vara kultur. Men det kan ju också vara ett kulturlandskap eller landskap. Men man vill uppleva någonting där man iakttar, tar in och tar ut. Och det är ju precis det som kulturen gör. Mm. Vi serverar ju liksom detta. För att om man inte har den här delen som kulturen är, då har man ju inget samhällsbygge. Alltså det finns inget sätt det som skiljer oss från djuren. Det är ju den här interaktionen mellan tanke och handling. Om inte man har tankar som man delar, då blir det ju ingenting. Det händer ingenting. Alla står på samma plats. Och det sker aldrig någon förändring. Det blir statiskt och då blir det talibaner överallt. Men man kan ju se också att efter ett samhälle har dött, så vad är det man hittar? Jo, det är konstföremål. Det är det som blir över på något sätt och det är det som överlever. Mm. Och det hittar man ju gamla. Det gjordes ju konstföremål väldigt, väldigt tidigt. Mm. Och det är ju det som ger en bild av
det livet. Nu föreställer jag mig inte att mina akvarellpapper ska vara så. Nej, men man är en länk i en kedja på något sätt som gör att det där pladdret fortsätter hela tiden. Att, alla bitar ihop är ju lika viktiga. Ting byggs ju upp av detaljer. Mm. Och då tycker jag man ska ta in frihetsperspektivet i detta också. Att man ska inte gå in och styra detta egentligen. Kulturen. Med att vara rädd för att man säger fel sak eller att någon blir upprörd eller någonting. För det är ju själva processen i samtalet. Mm. Det tål vi faktiskt. Även för det har ju kommit fram nu när man pratar om utställningar och så och pratar. Ja, men hur kontrollerar ni innehållet? Vem är det som bestämmer innehållet? Kommer fråga, det fick man aldrig förr. Det var liksom, men ni har kommit in de sista åren. Ja, men det har jag tänkt mycket på, att det fanns en mycket större öppenhet och frihet för bara några få år sedan. Än de allra 2-3 sista åren tycker jag det har ändrat sig väldigt. För tänk, vi har ju barn som kommer och tittar, eller vi har ju många äldre som kommer som inte förstår eller blir upprörda eller vad det nu är, konstiga kommentarer. Mm. Att jag var helt chockad första gången som jag upptäckte detta. Och då tänker jag, det viktigaste vi har är ju friheten. Mm. Men det betyder inte att man inte har ansvar. Nej. Men frihet är ju faktiskt det som gör att vi har det som vi har det nu. Mm. Min morfar emigrerade 1910 till USA. Han sov på gatorna först. Sen kom han i kontakt med olika personer. Men framförallt så hade han kontakt med de nordiska invandrarna som var med. Och bland annat, de skapade alltså fackföreningar på sina arbetsplatser. Och han tillhörde den syndikalistiska rörelsen. Och han har till och med varit med på Joils begravning. Han har berättat om detta för då. Och han pratade alltid om frihetlighet. Ja, han hade det. Och han fängslades så småningom. För att han vägrade då gå med i första världskriget när USA förklarade krig. Och för de syndikalisterna var ju emot krig hela tiden. Så han satt 2 år i Chicago State Prison. Och där blev han torterad. Det var vanligt. Och sen blev han landsförvisad. Kom hem till Sverige igen. Och det lärde mig mycket om frihet. Vad det innebar att det också är ett ansvar. Vad man gör med den friheten. Och det har man ju även som. Man ska ju ha kul som konstnär också. Ja. Ska man bygga på lusten då? Ja. Lusten att berätta och göra grejer och prova och testa och färger och material. Tänk det här. Va? Kan jag göra det här? Och sen just att vi ändå håller på fast det inte är så väldigt lönande oftast. Aldrig. Nej. Men att vi ändå håller på, det är ju väldigt viktigt tycker jag att det finns sådana som är så dumma som vi som håller på. Viktigt att visa att det ändå går. Vi lever ju ändå. Det är så. Det är berikande. Sa väl det här med humlans. Ja. Flygande. Att egentligen går det inte. Men det är berikande. Men inte, man får ingen lön. Nej. Det är belönande. Men det är berikande. Fast det ibland tycker jag det är jättejobbigt. Ja. Ja, på det sättet att man det är fortfarande man måste hela tiden, och det tycker jag det är jätteroligt med konstnärringen då när man träffar så mycket folk,
som kan få svar på frågor om hur det är att vara konstnär och så här. För att man vet väldigt lite om förutsättningarna för det att jobba. Mm. Och man förstår inte hur konsten kommer ut i samhället. Det fattas pusselbitar där som jag inte riktigt förstår. Jag förstår inte hur man ska fylla i det. Nej. Är det inte det vi försöker göra nu? Ja, kanske. Då blev vi plötsligt tyska. Ja, det var ju konstens allvarligaste punkt. Alltså. Ja. Mm. Kanske är den ömma punkten. Mm. Det största problemet är väl att inte media är särskilt intresserade överhuvudtaget. Mm. Oavsett om man är man eller kvinna. Mm. Mm. Vi kan ju titta på vår stora dagstidning i Göteborg till exempel som inte har något alls. En liten spalt på lördag. Men där det ändå finns en stor kulturbilaga och där man skriver väldigt mycket om andra saker. Men, och det är väldigt tråkigt att inte konsten får plats i media, för att det skulle betyda mycket för hur människor både uppfattar det och hur de kan ta till sig det. Att man får veta mer om utbudet. Mm. Och att man kan få veta genom det mera hur konstnärer tänker och vad de vill med sin konst. Och men samtidigt så har hela media, det har ju förändrats så himla mycket. För jag verkar ju på båda... Mina barn och mina barnbarn, de ser ju mycket på nätet. Letar och hittar och ser på saker som händer. Ja, men har du sett det här? Har du sett? Gå in och kolla på det här, för det här skulle du gilla, säger de. Och man har ingen aning. Så vi har ju själva oss, vi har inte riktigt kanske tagit till den nya tidens sätt att kommunicera på, även med konsten. Nej, men varför ska de medierna som vi har omkring oss, varför ska de lägga sig helt för detta? Nej, det behöver de inte göra. De ska ju, alltså båda delarna behövs ju. Och alla är ju inte tonåringar. Och där tycker jag att man tittar fel väldigt mycket. För att man hänvisar väldigt mycket till nätet och sådär. Men där tonåringar rör sig. Och vi är väldigt intresserade av att mata just tonårsgruppen med information. Men vi är ju några till i samhället fortfarande. Men allting går i kurvor så här. Och nu har tidningsvärlden haft sin höjdpunkt. Mm. Och nu är det någon annan som får sin höjdpunkt. Och det går ju så hela tiden. Mm. Ja, men man får ju vara lite aktiv. Alltså. Och då... Ja, man måste ju helt enkelt följa med, tycker jag. För det finns ingen annan väg än framåt. Uppåt. Fast jag tycker att vi hade ganska många kanaler som vi hade skapat själva genom att driva de här egna grupperna och ställen att ställa ut på. Och det fanns en dynamik som var öppen. Det fanns skyltfönster i städerna där det stod, man såg konst. Det finns ju nästan inte gallerier som man ser mitt i stan. Med, varför driver vi inte detta vidare då? Mm. Men konstvandringen är väl ett sådant initiativ som är fantastiskt. Ja, det är där vi får väldigt mycket kontakt med så många människor och så många olika människor som inte tittar på. Det är helt otroligt. På konst annars. Precis. Man står nästan och gapar. När man det är väldigt roligt. Ja, och det är ju nästan en folkrörelse. Jag menar, det bara väller in människor. Det är, då har man ju en chans att samtala. Och... Mm. Men det är ju lite förärligt kanske om man då har en utställning, säg i Göteborg. Och har lagt ner ett par års jobb. Och så... Ja, det går ju de här veckorna. Mm. Det kunde ju varit något litet i Göteborgsposten. Exempelvis. Och om konst, de skriver väl kanske inte här kring. Det finns ju på nätet då. Ja, det finns ju. Och Zenit har vi ju här. Ja, det är en nystartad tidning. Det är bra också. Ja. Så det händer allt lite. Jo, det är det faktiskt.
Men sen har ju möjligheten att sälja konst minskat väldigt mycket, tycker jag. Det är ju väldigt lite cirkulation där. Väldigt få företag som köper konst. Väldigt få nya ställen byggs. Statens konstråd bygger ju en del involverade i många projekt. Men där är det ofta integrerat i själva byggprocessen också. Mm. Så att där, det beror på vilken sorts konst man jobbar med då. Om man kommer i fråga för de uppdragen eller ej. Och där är det nog en, om man svarar på frågan, liten manlig dominans fortfarande. Det kan man kanske ha känt. På det sättet, men det kan ju bli bättre. Ja, jag tycker ju att när jag var riktigt ung och riktigt på bettet så kom ju de manliga konstnärerna till mig och sa det att nu, lilla vän, får du lugna ner dig. Din tid kommer. Liksom, det kändes som att det var de som bestämde. Och det var inga kvinnliga som kom till mig och sa så. Det var just de manliga. Jag tänker det att nu har min tid kommit i alla fall. Och jag som konstnär säger ju inte så till de nya. Beror det då på att jag inte är man utan kvinna? Eller har det förändrats? Frågar jag mig då. Varför säger jag inte så till dem? Så har jag aldrig haft någon känsla av vad någon har sagt till mig. Men... Nej. Det är väl lite olika vad man har träffat på för människor och hur de... Men man är ju med själv i en förändrings... Alltså, man får ju själv påverka också. Och vet vad man säger till exempel till de unga? Karin och jag, vi satt i en frukost som jag åkte hem till henne. Det var då i Belgien. Åh, så sa hon. Jag drömde, hon är finlandssvensk. Jag drömde att vi ställde ut. Ja, men då gör vi en utställning, sa jag. Det skulle vara roligt. Var ska vi göra den? Ja, vi har ju inte varit i Tyskland och gjort något sånt. Så där. Ja, Köln tycker jag. Känner vi någon i Köln? Ja. Nej. Ja. Så får man göra. Ja. Och vi hade en utställning i Köln sen. Ja, precis. Det tar alltid 10 år tycker jag. Nej, 1,5 år tror jag det tog. Det var snabbt. Vi ringde nämligen samma morgon. Vi gick in och så såg att det fanns en finlandssvensk förening. Så ringde vi till den ordförande. Schultz här inne. Och så sa hon att ja, men vi brukar ha våra sammanträden på Hantverkskammaren i Köln. De brukar göra utställningar. Så då ringde vi dit. Och så fick vi ett möte med dem. Så i glada ågen körde vi till Köln. Och satt där, och Karin var väl skaplig på tyska. Och när vi gick därifrån så hade vi en utställning om ett år. Helt rikt. Vad bra jobbat. Mm. Ja, vi var de första utländska konstnärerna som hade fått ställa ut det. Det vill säga, man måste ta egna initiativ. Det är inte bara att sitta i sin ateljé och vänta på att någon ska ropa på en. Nej, det är det inte. Det är det du har gjort nu på ett så fantastiskt sätt med ditt galleri. Ja, det är otroligt. Helt fantastiskt. Ja. Det är ju Arne egentligen som är galleristen. Jaha. Men så hjälps vi åt. Mm. Det är väldigt roligt. Mm. Och det kom ju sig för att vi kom över detta fantastiska hus. Mm. Men det räcker ju inte med ett hus. Nej, det gör det inte. Men jag är själv paff att vi är i denna situation. Men den är väldigt rolig. Ja. Det tillför väldigt mycket. Det är helt skojigt. Mm. Jag har inte ens varit på ditt galleri. Kom på lördag. Ja. Då är det Tintin Halding, Katarina Hjelmén och Katarina Henriksson som ställer ut silver. Oj, vilken härlig kombination. Mm.
och vi har byggt montrar och ja, hela utställningshallen präglas av Lucia. Och Stenungsunds Lucia kommer. Mm. Hur länge är det, hur länge var det utställningen? Över helgen. Över helgen bara. Ja, man får rappa sig dit om man ska se något. Mm. Här drar vi inte ut på saker och ting. Nej, lördag tycker jag låter bra. Kom och se. Det behöver kanske inte vara, så är det att i Japan, där är ju alla lokaler så otroligt dyra och alla får ordna allting själva. Så det finns inga gallerier eller väldigt få, utan där hyr man och ställer ett rum på ett varuhus eller någonting sånt där. Och det kostar så hemskt mycket pengar så att utställningen är en helg. Ja. Och då kommer alla. Ja, precis. Och då blir inte det där att, ja, men jag, ja, att ja, men jag kan gå en annan dag och så oj då, nu är det slut. Ja, precis. Det är ofta så. Ja. Så det är, är det så du har gjort alltså? Nej. Du har blivit inbjuden? Jag har blivit inbjuden. Ah. Men, det har vi tänkt på också, att det är lika bra att köra en helg. Mm. Så vet folk att det är den helgen och man går. Mm. Om man finns i närheten. Liksom. Mm. Och sen är det över. Mm. Det blir som en happening. Ja. Så liksom, det blir, ju det blir så intensivt. Ja. Och så träffar man ju andra också. Man kan mötas så här. Jag menar, det är ju många konstnärer som kommer också. Och man möter sina kollegor. Men om det är utspritt på 3 veckor så kommer en då och så är man ensam i lokalen och går där och vandrar. Det blir inte samma grej. Nej, absolut inte. Det var bra. Men alla utställningar är inte så korta. Utan vi, om det blir någon stor utställning, alltså någon som man måste jobba mycket för och så kanske den varar i en månad. Mm. Jag tycker mer kultur till barnen också hela tiden. Det finns ju inte när jag skulle gå, man vill barnteater. Det är jättesvårt att se, hitta föreställningar för barnteater som går hela tiden. Eller att man har en timme där man ska ta fram och rita en timme. Varför inte ha hela dagar? Visst, alltså varför inte göra det ordentligt, mycket? Så känner jag starkt för att det ska finnas mycket större mängd hela tiden. I skolan skulle det vara, om vi pratar om barnen, i skolan skulle det vara integrerat tycker jag med andra ämnen. Mitt barnbarn har haft det så en hel del på Häggvallsskolan i Tjörn, på Tjörn. Där de har jobbat över gränserna. Och, det låter bra. Och det blir ju väldigt intressant för barnen också. Dels får de göra bilder, både hon har gjort i textil och målat. Och de gör hela tiden, även på Myggenässkolan, i sina arbetsböcker. Till varje uppgift så en sida med text som de ska göra och en sida med en bild. Så att, men har det inte ändå varit ganska mycket så här om man satsar på skolan? Det tycker jag man har gjort. Och vad blir det av det sen då? Nej, sen blir det. Jag tänker på det också. Mm. Alltså, varför ser vi det inte då? Varför ser vi inte en blomstrande kultursfär? Vi ser ju musiken. Musiken är ju otroligt blomstrande. Mm. Vi pratade väl om det förut. Mm. Men det var ju kultur, det var ju musikskolans förtjänst att alla fick tillgång och kunde gå och lära sig något instrument eller testa instrument under skoltid. Det skulle finnas motsvarande för bildkonst. Mm. Mm. Jag önskar bara att det ska skapas fantastiska saker och verk och ting. Och det tror jag är framtid. Jag tror ju på medborgarlön, att alla har, om man nu säger att man redan är konstnär, att man har sin lön. Och sen exempelvis kultursekreterarna, kunde inte de ha sina kommunkonstnärer som de ordnar utställningar i, mellan olika kommuner till nästa kultursekreterare, att nu har vi en utställning här.
kan ni ta den hos er och så skicka runt i Sverige. Det är ju väldigt härligt om man är med i någon av de grupperna, men om man då står utanför så blir det ju väldigt... Ja, det blir ju väldigt problematiskt. För det är min dröm att konstnärers yrkesvillkor ska vara på samma sätt som andra medborgare, för det är det inte idag. Vi är egna företagare och det går liksom inte att väva fortare än man gör. Man kan bara göra en sak i sänder, man producerar ingenting. Alltså man gör, det är ju en sån horribel situation. Mm. Mm. Och ibland så känner jag, ja, det har varit väldigt stora arbetspass, det vill säga att jag har jobbat på veckorna och jag jobbar helger också. Mm. Och så blir det liksom ingenting i kassan. Mm. Att det går an att jobba väldigt mycket om man får någonting tillbaka som man kan leva på. Mm. Men där kan jag känna mig lite så här. Var ligger felet? Liksom. Mm. Jo, för att allting annat går så fort att göra. Så man kan göra många saker som ska fördela kostnaderna. Medan vi gör en sak som ska ta in hela den biten. Och då kan man jämföra sig med de som vävde gobelänger på medeltiden. De är på, och de var rika som troll. De hade mer pengar än kungarna, sa man. Alltså de som skapade detta. Till jobbet? Nej. Nej, men det är så. Alltså det är ju ett hantverk. Mm. Jag blir så sugen på att sätta igång. Ja. Vi är taggade nu. Ja. Kommer tillbaka. Det är min dröm.